Nu ska vi lägga från en artist som heter Noah Kirell, om jag uttalar rätt. Med låten Thought About That. Okej, okay, har några tankar om vad då? Hennes officiella musikvideo. Ja, har du talat om artisten? Nej. Nej, då får vi se här då hur hon har för röst och hur hon är. Mm. Ifall det här baserat på den här musikvideon. Ja. Så vi börjar med 1, 2, 3. Det är perfekt. Beautiful voice direkt såhär. Perfekt röst. Eller, vacker röst. Mm, först är det någon sån sing. Ja. Och sen utsikt också. Fy fan! Riktigt fin. Mm. Jag tänkte se vad det är med hon och halsen. Det ser nästan ut som att det skulle vara koppel, vet man. Nej, jag tror det var typ en halsband där. Ja, jo. Så lite större. Men det ser nästan ut som med tanke på att runda ringen såhär. För det brukar vara så på jul. Man har runt ring typ. Framtid! Det här var vår framtid med sitt. Massor av flyg... ja... bilar. Kanske. Ja, det planen är så. Flygbilar och man inte behöver tänka på trafik. Hur det funkar vet jag inte. Nej. Kommer bara krocka bara. Det här kommer med lite grann om Ariana Grandes musik... vad hette den med musiken? När hon var ute på rymden, men ja. Det vet jag inte. Nej, men det är på med den stilen så här. Både på kläderna så här så. Mm. Även om bakgrunden, allt som man ser bakgrunden är mest på grön skärm som sagt. Eller blå skärm. Det enda som är äkta är just det där betongen som man har. Ja, resten är grön skärm. Eftersom sånt ser man inte på verkligheten. Det ser ju fantastiskt ut just att hur ser det mest så här när man går. Jag tror att i framtiden så kommer inte vi ha telefoner. Vi kommer ha bara en sån här... Kommer som projektor istället för en telefon. Ja, det tror jag inte. Jo. Vi har redan det på projektor. När man bara kan. Ja. Så här. Ja, så hon har fan fantastiskt röst. Ja. Amazing voice. Det är också en ganska bra danslåt också. Så man ska kunna lyssna på bilen och så här. Ja. Det är kul. Hon får verkligen mycket sponsor från Samsung. Ja. Peach. Åh, oh, Peachika. Mm. Ja. Det var intressant. Intressant och hon sjunger fantastiskt tycker jag. Ja. Jag ska säga, beautiful voice. Mm. Beautiful girl and the scenery is good. Så att, ja, vad tycker du? Ja, vad... Riktigt bra låt. Det såg riktigt svårt ut på vissa scener, tyckte. Men det var riktigt fint. Svårt, hur menar du då? Alltså, svårt att få till det. Mm, ja, det blev så. Mm. Tyckte. Och det var riktigt, riktigt bra i alla fall i inspelningen. Och sen mycket bra reagering också. Ja. Så jag tyckte verkligen om låten och musikvideon. Ja. Så ja, den här var en riktigt bra låt också. Ja, det håller jag med om sånt. Ja. Även fast jag aldrig tar som henne sånt, men borde lyssna lite mer sånt. Ja. Men det faller en bra comeback för det här året fall. Mm, det tycker jag. Hittills tycker jag bra musik ändå den här veckan. den här början av 2022 sånt. Ja, det tycker jag också. Sånt. Mm. Det ser bra ut. Ja. Ja!